Nej, jag tycker det är bra saker, men de kan inte, de producerar dem jävla dåligt. Nej! Nej, jag kraschade spelet, fan! Vet du? Uh-oh. Kommer du upp här eller? Gott folk! Gott folk! Vad tycker ni om den saving jag gjorde där? Ha? Gott folk, om inte den förtjänar en tumme upp, då förtjänar ingenting en tumme upp, det säger jag bara. Ahaj! Och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Locky Block... Locky Blockings! Locky Block då, den var ny! Locky Block. Locky... Locky Block. Locky Block. Okay. Gott folk, välkomna. Välkomna ska ni vara. Och välkomna till ett helt nytt PvP-ande i slutet. Se vem som vinner idag. Jag vann ju med råge sist gången, skulle man kunna säga. Ja, den här banan vet jag har PvP-bana i slutet, va? Det har den. Detta tar för backlis mot den också. Ja, jag tror det, för att det ser så ut med färg och allting. Ja, men jag tror det är Toffa som är utan den. Jajamän, det tror jag faktiskt. Med. Yes! Gott folk, ni kan reglerna. Vi får köra difficulty som vi vill. Vi får köra kill om vi vill. Vi får köra spawnpunkter om vi vill. Vi får göra vad vi vill, bara vi kommer i mål helt enkelt. Jajamän! Jajamän, är du redo? Jag är redo. Ja, då kör vi. 3, 2, 1, go! Jaha! Nej! Hur dog du? Jag tänkte lappa till dig, men det gick inte. Jag är med förbannat. Du går hårt in, Whippy. Det där är ju fällur. Bara dumt. Ja, det är det faktiskt. Fick TNT det första jag fick, du vet. Mhm. Oh, tänk på att banorna byter håll här nu, då. Ja, det gör den banan. Men vad har jag den här nedrestaren till? Ingen aning. Lucky blow. Lucky blow. Lucky blow. Nej! Hur fan ska jag komma upp här nu då? Uh-oh. Ja, men... kommer du upp här eller? Gott folk! Gott folk! Vad tycker ni om den saving jag gjorde där? Ha? Gott folk, om inte den förtjänar en tumme upp, då förtjänar ingenting en tumme upp, det säger jag bara. Vad gjorde du nu för kul? Jag gjorde något kul. Jag säger inte det till dig, kan jag säga. Nej. Oh, what then? Diamonds! Nej! Och vad är det här? Jag vet inte. Get the elitar in nether and come back to the enter the end. Jaha. Det här, den här... Nej! Den här banan känner inte jag igen. Vänta, nu är jag på lime. Gör du det? Nu är jag på lime. Ja, det är fel. Den snurrar omkring av sig. Du får gå på rosa när du kommer in i nether. Jaha. Den har bytat här. Ja, den... Jaha. Men... Jag är på lime. Jaha. Nej, men... Whippy! Vad är det nu? Det funkar inte det. Vad är det som inte funkar? Jag kommer inte över på din sida ju. Vadå? Nej, det var ingenting. Vad snackar du om? Där har vi ditt... Nå! Här är Lucky Chicken. Lucky Chicken? Spawn point! Get a little in the net. Oh, vi ska in i ned med det. Ja, det... Oh, shit! Shit! Ja, just det. Jag går på rosa då? Ja, helt... Eller så, lime skulle jag gå på, va? Nej, magenta! Nej! Ditt... Ålarens! Jag har en... Ålarens? Vad hotfullt det lät. Ja, det grövsta jag kan. Ja, det var inte jättegrovt egentligen. Uh-oh. Nej! Uh-oh. Den kommer! Ja, förbannat också. Gud förbannat, Billy! Kom igen nu då! Gud förbannat, varför har jag ingen... Skit vi det då. Okej, jag har ingen pickaxe. Då skit vi det. Uh-oh. Där har vi en pickaxe. Jag tar pickaxen. Uh-oh, jag hörde en explodut. Har du getting an upgrade? Nej! Eww! Nej! Ja, det var Killer Bunny var här. Fan kom den ifrån? Ja, någonstans. Jag har en Killer Bunny precis utanför nu. Ja, jag dödade den. Du har gjort det? Jajamän. Är du tillbaka redan? Nej. Nej.
Nej! Där var den jävlen! Men du, hur ska vi springa tillbaks hela vägen? Kan du inte flyga tillbaka? Nej, men du har ingen PT. Jag har inga raketer. Och, har du raketer? Nej. Nej, men fan. Okej. Okay. Vad skrattar du åt? Och du kommer inte heller komma tillbaks. Varför inte? Har du explodat nu eller? Nej, men jag har varit och hämtat elytran. Jaha, men sen då? Nu ska du tillbaka sen ju. Ja, det är ju det jag säger. Då måste man ju springa hela vägen tillbaka sen. Ja. Hallå, Alloysen. Så, men jag har inga raketer, ja, så jag vet inte hur jag ska flyga. Fan, inga byggblock här ju. Nej. Mm-hmm. Det är okej. Okay. It's okay. Det är det, va? Jag kan inte hoppa på dem där! Jag antar att... Ja, precis. Nu är jag på rosa igen här då. Ja. Det är ju jättegalet det här ju. Ja, jag är på rosa. Så när du kommer in i nedden så får du gå på lime. Jag har inga byggblock, Whippet. Ja, det är inte riktigt... Förbannat. Vill jag, man. Gud förbannat. Fan! Jag savear mig själv igen. Jag är så jävla bra på att titta. Du är det, va? Gott folk! Minecraft är ju min... Oj. Det är din. Min domän. Din domän, ja. Inte min just nu, kan jag ta dem. My domain. Så där. Så, där. Då har vi lite trä vi kan använda. Bra. Oh shit, baby. Chris Whippet kommer där. Och då är only 5 boxes. Jag har rosa. Vad har du gjort här borta? Nej. Jag har inte gjort ett skit. Nej, jag kan inte placera någonting. För fan! Det stör mig lite att jag inte har några raketer. Nej, men det var en kanin i jäkeln med. Hur ska man kunna få raketer? Ja. Ha? Ja. Ja, du menar att du vill... Ja, hur ska vi flyga annars? Nu vet jag, fattar jag vad du menar. Ja, det tog ett tag. Ja. Ibland är det så. Tog ett litet tag. Ja. Det var en kyckling, jag tror det var du. Det var inte jag. Vi gör det här gamla klassiska, vi... Snyggt där, Whippet! Mm-hmm. Gjorde du någonting nu, eller? Ja, nu... Gjorde du något bra nu, då? Ja, jag fick Ender Pearls. Aj, med rökelse. Ja, det gillar vi. Så, nu jäkla. Så. Är det du som har sett... Vadå? Är det en stor TNT? Fan! Åh! Vad sa du? Jag har inte satt någonting åt dig, nej. Det är lite roligt sen att du ska upp alla de här grejerna sen också. Det är... Ja, jag vet. Jag ska ju upp. Jag ska ju... Nej, men! Du är ditt... Kaninstek. Så. Kaninsteken är död. Du, jag var borta vid lytran precis. Det hade varit gott med en kopp kaffe nu. Det hade det, va? Det kan man tyvärr inte få för att det är något fel på kaffemaskinen. Hur länge har du haft den då? Ja, 2 dagar. Ja. Det blir till att slå sönder den och köpa en ny, tror jag. Bra grejer du köper, Whippet. Nej, jag tycker det är bra saker, men de kan inte, de producerar dem jävla dåligt. Nej! Nu ska vi se. Nej! Nej, jag kraschade spelet, fan! Vi tar lite paus, gott folk, och återkommer alldeles strax. Så där, så gott folk, då är jag tillbaka igen i alla fall. Det är bra. Ja, jag höll faktiskt på att glömma och sätta igång inspelningen. Jag tog den sista... Där, gott folk, där kraschade jag. Så jag hoppade över hit och tog det här luckyblocket här. Och så blev jag instängd i en obsidian för 50 gången idag. Tänk om man kunde få lite raketen. Nej, ramla ner och dö. Tack så mycket. Ja, men jag säger det, raketen är ju... Jag vet inte vart man får dem. Jag vet, Whippet. Hur då? Tog du bara lyttrande eller? Ja. Ja. Aha! Det var material i kistan eller? Visst är det. Vad dumt. Det tänkte inte jag på alls. Jag tänkte så, men lytran och sen sprang jag tillbaks. Där. Oh yeah. Nu kommer jag, Whippet. Alltså, jag är i mål.
Nej, men jag kan inte flyga den. Nej, men är det... Nej, jag är redan i mål. Nej, men jag kan inte flyga med de här. En, två, tre, fyra, fem. Nej, gud, jag har ju inte tagit den sista. Buff, gjorde du förväckeri eller? Nej, men självklart inte. Men det är därför jag har ju... Ja, just det, jag har ett svagt minne. Och det är nästan en annan gång vi körde den här att vi inte kunde flyga. Du kunde flyga, men jag kan ju aldrig flyga på den jävla banan. Ja, just det, men... Oh. Så, jag har tagit den sista. Jag är klar. Jag är klar vinnare av det här spelet. Är du det? Jajamän. Färdig. Nu står det så här. Let's PvP. Oj. Mjölk ska jag ha. Mjölk? Mjölk ska jag. Mjölk ska jag. Så, nej, jag har inte fått några bra saker här dock. Så jag vet inte vad jag ska... Varför dog jag inte bara? Du dog ju nu. Ja, men då hade jag kommit hit. Då hade jag inte springa tillbaka ju. Du har inte tagit den gröna sidan. Nej, eller rosa är jag på. Hej, hej! Ja, så går det. Vilket skitspel! Nej, Minecraft är bra. Ja, inte idag. Det är du som är dålig. It's true. Vi har bara PvP-nät kvar och här tror jag dock att jag kommer förlora för jag har inga bra saker på mig. Only 5 blocks left. Ja, och de är uppe på alla de här pelarna. Men ser du, jag kan inte flyga på det här fortfarande. Nej, men jag kan inte... Vänta, jag får testa att flyga då. Ja, kom hit då. Jag ska bara döda de här. Aj. Ja, där dog jag. Nice. Det går inte, Whippy! Ska jag ta de gröna nu då ju? Kan du teleportera mig? Nej, det kan du inte. Ah, nej, så teleporters player are not in the same dimension. Ja, det funkar i 1.13. Ja, men herregud, Minecraft skärper. Jag kommer inte upp här. jag kommer ner nu. Oj. Så, hej. Oj, herregud. Ge mig lite raket, ska testa att flyga. Boom. Testa det. Där. Jag klarar inte det på den här banan. Du? Ser du det? Inte ens om du hoppar ut från voiden. Nej, vi testar det. Kolla nu. Jag flyger med lytren, gör jag ju. Men det händer ju liksom ingenting när jag... Ser du det? Fan! Ja, jag tar dina lucky block här uppe så slipper du. Ja, gör det. Så är det Bob. Usch, vilket skitspel. Vad konstigt ändå. Jag tycker det är så jävla märkligt för det är så udda buggar, du vet. Ja. Är det PvP nu? Men titta vad fint du flyger. Jag vill också kunna flyga. Ja, du kan inte flyga. Nej. Oh. Jag är sån här liten gåsunge eller någonting. Du är en liten skitunge. Ja, det är också. Oh, <yep. laughs> Det går inte. Jag kommer få såna kommentarer på detta. Men det är ju bara dubbelklicka ju. Fick jag förra gången med ju. Ja, jag vet det. Jag hontade i flera år efter det. Vilket är konstigt för att man vet ju hur man flyger. Man har flygit 200 000 gånger liksom i Minecraft. Eller hur? Jinx, det var du som inte vet hur man flyger. Hur gör man, Whippet? Så. Lucky bow. Då har jag tagit alla dina block. Är du nöjd nu? Ja, jag är jättenöjd. Nu kör vi PvP. Är du redo? Ja, jag är redo. Var nära, men nära tjuter ingen har. Går det bra eller? Jo, det går bra. Jag vet ju vad du tänker göra. Du tänker ju skjuta mig så jag flyger omkring här. För du vet ju inte hur man flyger. Nej. Det är ju jättetrist. Vad händer om man hoppar ner i den här då? Det går inte. Nej, då kommer du tillbaka till... Nej, det vet jag väl. Jag har ju spelat Minecraft förr ju. Men vad är du? Nej, men du! Nej! Nej! Det funkar inte för... Fan! Nej! Jag har en sån ändermäng som är efter mig.
Ja, det kan du ha. Det kan du ha. Där, nu kommer du. Kommer du. Det är du som är draken nu ju. Hej! Snyggt! Tre gånger in the air, jag säger då. Det är gott folk. Ja, det var snyggt. Ja, det var. Det var helt okej. Lätt fet värt en tumme upp. Ja, minst 2,5 tummar. Ja. Gott folk, glöm inte att lämna en tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Där gör vi. Ha det gott. Hej då. Hallå.